Ja, idag är det alltså Miljöpartiets dag i Almedalen. Språkrör Gustav Fridolin har haft presskonferens tidigare idag och ikväll håller han sitt Almedalstal. Jag sitter här nu med arbetsmarknadsutskottets ordförande Elisabeth Svantesson och Miljöpartiets ekonomisk-politiska talesperson Per Bolund. I början av mandatperioden så lät det ibland som att ni moderater gärna ville samarbeta med Miljöpartiet, men nu är det helt annat ljud i skällan. Nu anklagar de för vad det nya röda faran, nya Vänsterpartiet. Hur kommer det sig? Det är väldigt tydligt när vi ser alla de förslag som Miljöpartiet har lagt i Sveriges riksdag det sista året särskilt, och också på deras partikongress, att Miljöpartiet har tagit kraftiga svängar till vänster. Det handlar om allt ifrån höjda skatter på en mängd olika områden som slår rakt in i företag och arbetstillfällen i Sverige, men också såklart påverkar svenska hushåll. Dessutom har man fattat ett tydligt beslut om att vi behöver jobba mindre, tycker Miljöpartiet, när de flesta av oss förstår och vet att vi behöver fler arbetade timmar i ekonomin. Det här tillsammans är väldigt tydlig vänstersväng för Miljöpartiet. Per Bolund, en vänstersväng? Ja, jag förstår att ur Elisabeths synpunkt så är väl det mesta vänstersvängare eftersom hon står ganska långt till höger. Men vi får ju höra precis från vänsterhållet att vi går åt höger istället. Och det är kanske så de andra partierna ser på oss. Vi vet ju att vi är ett grönt parti och inte har vår hemvist varken hos högerläget eller hos vänsterläget. Utan vi står för en grön agenda. Och jag vet inte om det är vår politik för att till exempel göra det lättare för företagen att verka, sänka arbetsgivaravgifterna som Elisabeth syftar på eller vad det nu är. Utan hon har ju valt ut några små delar av vår politik och fokuserar på det. Det är väl också mycket för att Moderaterna vill slippa debatten om deras politik som vi faktiskt uppenbart har misslyckats. Vi har haft nu snart 7 år med moderat politik och vi har en högre arbetslöshet än när Moderaterna tillträdde. Så att det kanske är det vi borde diskutera istället. Nej, men självklart, vi tittar tillbaka de här åren som har varit. Vi har haft enormt tuff ekonomisk kris. Trots det har 200 000 fler personer ett jobb att gå till. Det är helt unikt i Europa. Och vad vi har gjort för att de här människorna skulle kunna ha ett jobb att gå till är ju att vi har sänkt skatter för företag, vi har gjort det billigare att anställa, vi har förbättrat matchning och så vidare. Vi har förbättrat arbetsmarknaden mitt i den här krisen och tagit ansvar. Men det ni gör väldigt tydligt, och vi säger en liten del, 50 miljarder i skattehöjningar på företag och på hushåll, det är inte små pengar, det är väldigt stora pengar som slår rakt in i ekonomin. Dessutom vill ni ju att vi ska jobba mindre. De allra flesta förstår och vet att den utmaning vi har framför oss, när allt fler går i pension, och färre ska försörja de som nu går i pension, så krävs det fler arbetade timmar i ekonomin. Men ni går ju precis i motsatt riktning. Och med era förslag om arbetstidsförkortning så minskar skatteintäkter med väldigt mycket. När Konjunkturinstitutet för några år sedan gjorde en bedömning av vad en minskad arbetstidsförkortning skulle betyda, så är det ju en kraftig BNP-sänkning. Och vi har räknat någonstans med 140 miljarder kronor i minskade skatteintäkter. Man kan stå på Almedalsscenen och lova förbättringar i skolan, men om man samtidigt lägger skatter på företag så jobben blir färre, man samtidigt gör så att skatteintäkterna minskar, då får man inte jobba här. Det var en väldigt lång harang där, men det är ju, vi har ju faktiskt en politik där vi ser att vi vill skapa fler jobb i Sverige. Och vi har också visat på ett ekonomiskt seminarium igår att med den gröna politiken jämfört med regeringens politik så skapas det faktiskt 30 000 fler jobb bara på de närmaste åren. Just för att vi vill göra stora investeringar och det är mer effektivt för att stimulera ekonomin och få fram jobben än vad Moderaternas skattesänkningar är. Nu har Elisabeth här och genomfört den första jobbskatteavdrag och ett andra jobbskatteavdrag och ett tredje jobbskatteavdrag och ett fjärde jobbskatteavdrag. Och arbetslösheten, det kan ju inte ändå smita ifrån. Den är högre än ni tillträdde. Ni har ju misslyckats. Och då är det väl dags att faktiskt ta ansvar för det och börja tänka nytt, hitta nya vägar framåt. Vi ser ju att genom att göra de investeringar som är nödvändiga, där vi investerar i ett transportsystem som är hållbart, i förnybar energi, i att effektivisera, så skapas också stora mängder nya jobb. Och vi kan inte förstå varför Moderaterna väljer att hålla fast vid en icke-fungerande politik som skapar högre arbetslöshet. Det är dags att tänka nytt. Det är väldigt tydligt att alla de här skatterna som Miljöpartiet har lagt fram förslag om. Vi har en högre bolagsskatt, det försvårar för svenska jobb. Ni vill ha högre skatt på transporter, på energi och så vidare. Och på transaktionsskatt till exempel. Allt det är ju på riktigt, Per Bolund, och det påverkar svenska jobb. Men transaktionsskatten och är ju dina inte kollegor i Tyskland som vill införa. Så ja, det är ju det de får du prata med då, tycker jag. Prata med Angela Merkel om det. Men nu är det ju Per Bolund i Sverige som vi pratar med. Och det är ju faktum är ju så här att skulle Per Bolund få igenom den här politiken med
ökade transaktionsskatt, eller en transaktionsskatt, mm. så är det ju så att de som har lån, det drabbar ju bolånekunder först och främst. Alltså, det, eftersom... det är ju en del av er rapport som är otroligt tagen i luften. Innan vi går vidare, en transaktionsskatt är alltså en skatt på banköverföringar, på aktieaffärer, alltså en skatt på finansiella transaktioner. Varför vill ni ha det? Ja, vi ser ju att det är nödvändigt. Det delar vi ju den synen med väldigt många länder. Det är ju 11 länder i Europa med många som har just konservativa ledare som ska införa den här skatten. Och det är ett sätt att... Vår finansminister har ju också sagt att finanssektorn är underbeskattad. Nu verkar det som Elisabeth Svantesson ändrar den inriktningen då. Att det tycker man inte längre. Och det är ju också för att man vill skapa mer stabilitet på finansmarknaden och inte ha de här väldigt snabba valutarörelserna som skapar osäkerhet och skapar bubblor som spricker, som vi har sett nu och som har lett fram till eurokrisen. Så det är ett viktigt sätt att också stimulera fram, få resurser för att kunna göra stora investeringar som vi behöver göra för framtiden. Stabilitet. Jag är bekymrad över att Moderaterna nu ändrar sig och tycker att... Det är Vänsterpartiet och Miljöpartiet i Sveriges riksdag som gillar tanken på en transaktionsskatt. Och Angela Merkel. Man kan faktiskt... Men i Sverige, vi är i Sverige nu. Ja. Och våra svenska banker har bra kapitaliseringsgrad, vi har stabilitetsavgifter, vi löser det på annat sätt. Men man kan ju inte komma ifrån att en transaktionsskatt i slutändan drabbar bolånekunden. Det drabbade ett unga par i Stockholm som har köpt en lägenhet. Jag håller inte med om. Jag tycker att den beräkningen skulle jag gärna vilja se ett underlag på. För det är bara att titta på kommissionens beräkningar. Säger ni då att man i hela Europa skulle genomföra den typen av kostnadsökningar för boende? Och det har jag väldigt svårt att se. Och det är inte de beräkningar som helt kommissionen har sagt. Eller till exempel när man jag tycker det är anmärkningsvärt. Jag tycker det är anmärkningsvärt att om man är ekonomisk-politisk talesperson och föreslår en transaktionsskatt och sen säger att det finns inga kostnader i detta. Ja, det har jag inte sagt. Självklart. De kostnader som ni föreslår, det handlar ju om bostadsobligationer. Alltså, det handlar om då kostnader för bolånekunder. Det är ju liksom ganska självklart. Jag tycker att det är anmärkningsvärt att vi har en ordförande för arbetsmarknadsutskottet som nu har prövat sin politik i 7 år och sett att den faktiskt inte fungerar. Att vi har fler arbetslösa idag än vad vi hade när Moderaterna tillträdde makten. Och som ändå inte är beredd att tänka nytt. Det tycker jag att svenska folk ska vara oroliga över. Under de här 7 åren så har vi gjort nya viktiga steg varje år. Det är därför också 200 000 fler har att jobba gå till. Men vi befinner oss i en tuff kris. Men vad vi kan vara glada för, mitt i allt detta, jag är aldrig nöjd med 8% arbetslöshet. Men i eurozonen ligger snittet på 12%. Vi måste alla länder jobba med att det ska bli fler jobb. Men de här skatterna som Miljöpartiet vill beskatta svenska företag med, de leder inte till fler jobb. Vi måste fortsätta sänka trösklar för ungdomar. Där har ni vacklat. Varannan vecka vill ni sänka kostnaderna och varannan vecka vill ni höja. Vi tror ju på sänkta trösklar. Att göra det lättare att anställa. Vi underlättar för företag att finnas i Sverige. Det är det som skapar jobb och kommer att fortsätta det skapa jobb. Det håller jag med om. Och där kommer vi också komma med nya förslag i höstbudgeten där vi pratar om hur vi kan använda de pengarna på ett mer effektivt sätt. För det är ju ändå en väldigt bred samsyn om att den här generella sänkningen av arbetsgivaravgifterna har varit ganska ineffektiv i att skapa nya jobb. Vi tror att man kan använda de pengarna på ett mer effektivt sätt. Men vi tror ju också att det är viktigt att skapa bättre förutsättningar för de små och medelstora företagen i Sverige. Och där är vi ju väldigt besvikna på Moderaterna som nu kommer med nya 3-12-regler, skatteregler som slår just mot de företagen som kommer med månadsuppgiftsrapportering som kommer lägga på en stor administrativ börda på de små och medelstora företagen. Och det är där vi har sett att de nya jobben har kommit och kommer att komma framöver. Och där vet jag att det är många som är väldigt bekymrade över Moderaternas företagarpolitik. När det gäller då arbetstidsförkortningen, vi har ganska hög arbetslöshet, 8% ligger den kring nu. Är det inte läge att pröva till exempel då korta arbetstid som Miljöpartiets kongress har beslutat om? Det är ju så här att om man minskar arbetstiden så blir det inte fler jobb. Det är inte fler som delar på jobben, det visar alla studier. Utan tvärtom är det så att det skapar andra utmaningar. Till exempel, som Konjunkturinstitutet har räknat med, att BNP sjunker och skatteintäkterna sjunker. Och det utgår också från någon slags tanke, den kritiken då, att det skulle finnas ett visst antal jobb i ekonomin som vi delar på. Så är ju inte fallet. 200 000, som jag sa, är fler sysselsatta då. Jobben tillkommer hela tiden och främst i den privata sektorn. Så att vi kan inte minska arbetstiden. Vi behöver jobba mer. Det är den största utmaningen vi har. Vare sig vi gillar det eller inte kommer det att behövas om vi ska ta ansvar för välfärden. Ja, vi tycker också att det behövs jobbas i Sverige och vi tycker ju att det viktiga sättet att göra det på är att skapa fler jobb. Och där har ju regeringen uppenbart misslyckats. Och där ser vi att just genom att göra stora investeringar så kan vi få fler som går från arbetslöshet in i arbete. Och genom att också sänka just kostnaderna för småföretag. Men jag tycker också att Moderaterna har ju en blind fläck och det är ju att det är fler och fler som inte klarar av att vara kvar i arbetslivet under lång tid. För att man har en sån hård press och man blir utslagen. Och där är ju Moderaterna står helt svarslösa. Och vi säger att det ska både vara rimliga villkor för de som är i arbete, men också så måste fler komma in i arbete. Och det är sättet att skapa en hållbar arbetsmarknad. Du talar inte själv om arbetstidsförkortningen nu, eller?
Jo, alltså det är ju ett sätt att se till att man faktiskt får rimligare villkor på arbetsmarknaden. Att man får en möjlighet för människor att jobba ända upp till pensionsåldern till exempel. Och det är ju någonting som vi har skrivit in i vårt partiprogram och som vi kommer jobba mot långsiktigt. Men det är ju inget som vi kommer genomföra imorgon som låter som att Elisabeth tror. Nej, men skapar arbetstidsförkortning ökade skatteintäkter eller sänkta skatteintäkter? Konjunkturinstitutet säger kraftigt sänkta skatteintäkter. Fast man måste ju se det i kombination med andra åtgärder. Och det är det som är det väsentliga. Det vill säga vilka effekter kommer vår politik få på arbetsmarknaden totalt? Och där har vi visat nu i en rapport som vi presterade igår att genom att göra en övergång från den typen av skattesänkningar som inte har fungerat till att istället göra viktiga samhällsinvesteringar så får vi faktiskt flera människor i arbete för samma resurser. Och där borde ju Moderaterna lära sig någonting. De borde ha lärt sig en läxa vid det här laget tycker jag. Det vi har lärt oss och det vi vill dela den synen med de flesta partier i Sveriges riksdag, det vi vet att vi behöver fler arbetade timmar i ekonomin. Sen kan man diskutera hur det ska uppnås. Men att föra, jag tycker att det är någon slags ansvarslös gästapolitik. Jobba mindre, ta mer ledigt, ha friår. Håll dig från arbetsmarknaden så blir det liksom bättre. Det funkar ju tyvärr inte så. Moderaterna är mer av en håll tummarna och blunda politik och hoppas på det bästa. För det, är ju, det ni säger är att ni ska göra precis samma sak som ni har gjort hittills och som inte har fungerat. Så ska vi göra ett femte jobbskatteavdrag. Och när vi frågar svenska folket om de tycker att det är en bra idé så visar det sig att det är bara 7% som tycker att det är högt prioriterat att göra ett femte jobbskatteavdrag. Utan de flesta säger att man behöver göra istället investeringar i välfärden och också i att få bättre transportsystem och energisystem. Och där står ju ni helt nakna. Ni har ju inte folket med er. Det är ju nästan imponerande att lyssna på Per Bolund nu. Vi har gjort sak på sak, förbättrat företagsklimat, vi har underlättat att anställa personer som står utanför arbetsmarknaden. Vi har sänkt skatter både för företag, för individer och det här har lett till fler jobb i olika sektorer. Verkligen det är högre arbetslöshet idag än när ni tillträdde. Det är högre arbetslöshet i hela Europa beroende på att vi ser omvärlden, att Sverige är ett land som är väldigt beroende, exportberoende. Och därför är det så viktigt att fortsätta sänka skatter för företag, underlätta för företag att exportera, att kunna anställa unga. Det vill vi fortsätta med. Tidigare kloka ekonomer som har styrt landet har ju sett att när man då är på väg ska ta sig ur en lågkonjunktur så är det väldigt bra att göra stora samhällsinvesteringar som rustar landet, som gör att vi får ett bättre transportsystem, som gör till exempel att människor kan ta sig till arbetet och slipper stå och frysa på kalla perronger som vi får i Moderaternas Sverige. Och det är ju då ett sätt att både lösa långsiktigt problem i samhället som vi behöver, strukturreformer men som också ger jobb på kort sikt. Och det är just därför som vi satsade 23 miljarder. Det är det som ligger i lösningen. Och där är ju tyvärr Moderaterna har ingen långsiktig politik. Jag är lite förvånad. Vänta nu här, ja. Nu måste jag ändå sista politik, så är det hur du säger blunda och håll tummarna politik. Jag tror med de där orden så får vi avsluta denna korta men intensiva debatt. Tack båda två för att ni var med oss. Tack. Tack så mycket.